Det var en gonggong. Det ska betyda att maten är färdig att börja förtäras. Men saker och ting tar en förklaring tror jag, för det är lite olika här då. Så på det här bordet så är det veganmat. Och du har checkat av så att jag har satt allting rätt. Ja, det är veganmat. Och här har vi ett par rätter här som är vegetariska. Köttbullar som bara innehåller kött. Nötkött. Ingen gris. Ingen gris. Bara nötkött. Det är heller ingen, det är glutenfritt. Däremot är det ägg i dem. Så det är alltså för muslimer och glutenallergiker? Ja, kan man säga. Här, farligt nära, finns det då vanliga köttbullar. Med griskött. Och nöt. Men även de är glutenfria, dock ägg. Janssonen är laktosfri och glutenfri. Ja. Allt veganskt är dessutom glutenfritt. Mm. Och ingen laktos förstås. Nej. Ingen smak. Ja, det garanterar jag. Om man har tappat den. Just det, sen finns det sockerfri och riktig glögg. Nej. Must. Riktig glögg, förlåt, must. Ja. Den sockerfria är den som har ställt lite bak från munnen. Ja, för er som har kommit till nu efter vi hade vårt möte så vill jag hälsa er välkomna. Och jag hälsar även de andra välkomna naturligtvis. Och sen är det bara att plugga in. Varsågoda. Jag har ju så massor. Det är ju alltid lögda mängder. Det här är ju